vad med hår. Ja, detta är min eh, morgonfrisyr. Jag sover alltid i kavaj, fråga min fru. Tiotusentals beundrarbrev har jag på min vind i Österlen. Det haglar formligen fitta på mig. Jag är den enda författaren som har vunnit Augustpriset, spelat i fotbollsallsvenskan, stött på ett ben och även haft tinnitus. Det ska uttalas så, tinnitus. Alla mina belackare väntar på att jag ska komma av med det kommer aldrig att hända. Lyssna på det här till exempel. Detta har jag skrivit, fråga min fru. Jag simmar ifrån stranden jag, till stranden du. I... Även om jag har kvaliteter som gör mig intressant och relevant för alla slags tävlingar så får jag inte vara med i det mellon. Mina beläggare som kallade mig för kokosläpp när jag växte upp har fått sin vilja igenom. Du har väl sagt förut att du var så. Nej, jag har aldrig sagt det ordet. Inte ens när jag ska recitera, citera eller imitera